var det äntligen dags för sportscar-event igen. Man blir faktiskt lite rörd av det här. Man ser alla glada människor gå omkring här. Det är enormt att i lilla Halmstad kunna ordna ett sånt fint arrangemang, om man nu får skryta lite grann själv, med över 300 bilar och förmodligen uppåt en 7-10 000 åskådare innan dagen är slut. Hur ser programmet ut för dagen? Och vi har ju avverkat en del saker redan, och det är ju att vi har haft Victoria Rockers på scenen här. Det är ett litet lokalt band, för vi vill gärna ha lokalt band. Och sen var det ju Johan F. Lundberg från Halmstad & Company som invigde alltihop. Första året blev ju en mindre succé, andra året en större succé, och tredje året där vi är nu är ju en fantastisk succé. Då har du precis invigt, Johan. Vad har du pratat om? Jag har pratat om hur viktigt det här är för Halmstad och hur skönt det är med eldsjälar som vågar dra igång någonting och inte bara prata om det vid köksbordet. Halmstad Sports Car Event 2013 för öppnat. Hur är ditt eget bilintresse? Jag har ett litet bilintresse, men jag kan inte speciellt mycket om bilar, utan jag vill att de ska kunna fungera och jag ska sätta mig och ta mig från A till Ö. Men jag tycker mycket om att se på bilar. Har du hunnit gå runt och kolla? Jag har hunnit gå runt. Jag sitter också med i juryn för ett antal grupper, prisgrupper. Så att vi håller på och tittar lite grann på bästa Porschen och finaste Alfa Romeo och så vidare. Och det är ju fantastiskt vilka bilar, vilket jobb folk lägger ner på de här sakerna. But I got a car. So we let the wheels turn and the windows down. We let ourselves go all the way through town. She never said stop and I never asked her why. Ja, man parkerar tydligen bara förbi här. Man parkerar in över låter på meningen. De här två flygplanen som kommer nu. Det är jag från Och nu håller vi på med precis med överflygning av Halmstad flygklubbar, Spitfiren och JAS kommer strax också. Och sen kommer vi att intervjua våra som vi skänker pengar till i år. Det är Missing People och Barncancerfonden Väst. Missing People är på plats. Hur kommer det sig? Vi fick ett mejl från Halmstad Sport Event och de frågade om vi ville komma hit och stå här. Vad gör då Missing People? Vi samordnar skallgångar för att hitta försvunna personer. Hur är det för sådana här bidrag? Det är guld värt. Vi behöver ju västar, vi behöver lampor, vi behöver material som underlättar våra sök. Och inte att förglömma att vi har Bosse Bildoktorn på plats här och vi tycker det är roligt när han är efterfrågad. Bildoktorn är på plats i år igen. Jajamensan, och det är fantastiskt väder och jättemycket bilar, intressanta bilar. Vad gör du här idag? Jag intervjuar ju alla möjliga människor med deras konstiga fordon. Och sen så håller vi på med prisutdelning och lite sådana saker också. Vad tycker du om årets utställning? Det är ju tredje året nu. Och det var ju jättebra första året. Ännu bättre andra året. Och nu är det mycket, mycket, mycket bra. Vad är det som är så fascinerande med bilar? Jag då som är bilgalning, bilnörd, vet ju inte själv vad det är egentligen som gör. Men efterhand som åren har gått sedan jag var 10 år gammal någonting, då bestämde mig för att bli bilmekaniker. Fram till nu när jag 60 år, så jag har hittat små, små ledtrådar. Och ofta är det ju att man har träffat en människa i en känslig ålder som har haft intressant fordon på något vis. Och så har man blivit intresserad, vill veta mer. Kunskap förhöjer njutningen. Och har man väl då fastnat för någonting så ökar det bara mer och mer. Och det kan man kanske, i mitt fall med bilar, så tror jag det är det här med det låter, det luktar, det finns ju skönheten i designen, intressanta tekniska lösningar är det som går igång mest på. Men så är också historiken då med alla människorna. Ofta, bakom varje bilmärke finns ju en människa som har en vision, en idé. Och ibland har man lyckats, ibland har man misslyckats. Och så det finns en kombination då av historik och teknik, det är det som gör mig så fascinerad. Det man undrar nu är, vad kör du själv för bil? Hit idag så åker jag in Morgan. Min kompis Lasse är ju Morganhandlare och han ville ha en utställd här idag så att jag tog den. Så 06.30 åkte jag från Småland, från Vetlanda. Och det var en underbar dag, klarblå himmel,
plus 10 grader. Så kör man då knappt någon människa ute. Så kommer man hit klockan 9 då och möts av alla dessa fantastiska sportvagnar. Va, vilken dag! Vad kan du säga om eventet hittills? Ja, när vi öppnade grindarna i morse så var det över 100 meter kö. Det har vi inte varit med om tidigare. Det var enormt att se och de stod i dubbla led också. Årets upplaga då utav Halmstad Sportscar Event, där har vi slått nytt rekord igen. Så att vi har över 300 bilar inklusive företagsutställarna och det tycker vi är enormt roligt att det har blivit så. Och vi har höjt kvaliteten också på bilarna. Jag tror att det var så i början att anmälarna de visste inte riktigt vad det skulle vara för typ av bilar, men nu vet de. Och då har vi mindre antal bilar vi nekar, vilket ju också är skoj. Sen har vi efter anmälningstidens utgång så är det 54 bilar som vi inte har kunnat ta. Plus att vi har avbokning på cirka 20 och sen har vi nekat lika många. Så 100 bilar till hade det kunnat vara ändå. Men då hade det nog blivit lite knökafullt. Du kom hit idag. Min son som gillar det här och älskar bilar mer än någonting annat. Vad är det som lockar så mycket med bilar? Kanske den manliga sidan av något, på något vis. Har du sett någon drömbil här idag? Ja, jag har en drömbil, men den kostar ju 15 miljoner. Det är ju en Bugatti Veyron 16,4 Supersport. Roligt med hästkrafter, roligt att se med saker som går fort. Har du sett någon favorit idag? Ja, en del Ferraris. Ja, det är motorljudet och att de är fina och delvis dyra med. Vad kör du själv för bil? En Renault Clio, tyvärr. Är du Bosse som kör ihop igen? Det är det. Vi har gjort det i 3 år nu, det är tredje året. Och vi funkar väldigt bra ihop tycker vi själva. Det är lite roligt att vi kommer från olika håll ska man säga. Fast vi har båda jobbat med tv. Men, och Bosse är kanske lite mer inriktad på festelement och gamla saker. Jag gillar också gamla saker och kör gamla, men jag är mer racing och performance kan man säga. Vad kommer du göra här idag? Idag så pratar jag och Bosse tillsammans. Vi tjötar helt enkelt. Vad är det som gör att du kommer hit idag? Det är snygga bilar. Har du någon favoritbil? Mustang. Tror du kommer ha en Mustang i framtiden? Varför inte då? Därför jag ska ha en Volvo. Jag vill ju helst se lite äldre Saabar. Det är vad jag vill se, men jag har inte sett dem än. Så vi får se vad de håller till någonstans. Vad är du stoltast över en dag som denna? Ja, det måste jag säga att det är funktionärerna som jobbar här helt ideellt. Jag är jättetacksam att jag har ett antal vänner som har kunnat hjälpa till att skrapa ihop detta. Helt utan någon som helst ersättning. De får lite mat så de inte omkommer innan de kommer hem. Men i övrigt så får de ingenting. Utan det är glädjen.